Har du varit i Portugal? Inte? Då är det bara att gratulera. Jag tror att du har mycket spännande kvar att upptäcka. Och förhoppningsvis så får du några tips nu när vi rör oss från Foz-Goa i norr till Algarve i söder. Det här är Gång Camping och du är mycket välkommen att följa med. Det finns mycket som talar till camparens fördelar i norra Portugal. Vägarna är utmärkta, det är lite trafik och landskapet är förbluffande vackert och annorlunda. Det känns nästan som man har kört lite för långt och hamnat i Sydafrika när man ser regionens dramatiska bergsformationer och böljande savanner. Vi är på väg till en vildmarkscamping som ligger i naturområdet Faia Brava. Här är det den vilda och bitvis karga naturen som bestämmer och människorna i de små byarna får rätta in sig. Byn Quinta de Pero Martin är så långt som vi kommer med vår husbil. Nu är det istället fyrhjulsdrift och offroad som gäller för att ta oss de sista kilometrarna mot målet, Starcamp. Syftet med anläggningen är att erbjuda ett campingäventyr som smälter in i omgivningarna och ger gästen en så storslagen upplevelse som möjligt. Här bor du i något som är en blandning mellan en stuga och tält. Du har naturen som granne, men ändå tillgång till moderna bekvämligheter, förutom wifi. Men vem vill ha det när man har den här utsikten att njuta av? När solen gått ner så dukar vår värd Miguel Torres upp middag, något som ingår i campingkonceptet. Här får vi njuta av hemlagade specialiteter och lokala viner. Allt medans mörkret omsluter oss i den ljumma aftonen. So how do you say cheers then? Oh, saúde. Saúde, okay. Just as good as the view, I'd say. Fantastic wine. Yeah, well, and if you wait some minutes, we'll see the Milky Way and galaxies appearing. So we have these right conditions to have a dark sky here. Men kvällen är inte slut bara för att middagen är det. 30 minuter ifrån campingen ligger Foz-Goa, en dal som erbjuder en magisk resa bakåt i tiden. Här finns nämligen Europas äldsta hällristningar, skapade för 25 000 år sedan. Let's sit here in our couch. This is our Paleolithic, very comfy, comfortable The Flintstone couch. Yeah, and Oh, wow. we have here 10,000 years of presence. It's a metamorphic rock. It's very soft, so they use flint, the hardest rock that we found that they use. So if you use a razor of flint, you can, in one passage, you can draw it, and we'll have a drawing. It's not so easy to see this one, what it is. Can Well- you describe it to me? Yeah, you can see the head of one, the horns here in perspective. This is 1, 2 that belongs to the same moment, and third one here you can see his turning head behind is something that is very particular and very interesting. A second head, and you represent the movement of the head of the animal, like it was turning head. Lämningarna upptäcktes för cirka 20 år sedan i samband med att man planerade ett kraftverksbygge. Fynden gjorde att planerna skrinlades och istället utnämndes Foz-Goa till ett UNESCO-världsarv. På klippsidorna som vetter ner mot Agueda-floden så finns hundratals ristningar med tusentals figurer. Huvudsakligen föreställades djur som levde i området såsom hästar, tjurar och getter. The most beautiful goats in the valley here, and then he has a second head position, turning back, like showing movements. And if I do this, like it was a fire here, you can sometimes see it moving. Maybe because she's communicating with this other one here. You have a very beautiful, strong
male, big compared to that one, also a male, but he's looking back, maybe afraid of this one that was more impressive, more. So this is one of the first animated pictures in the world. Yeah. So it's like the picture movies when they were seen on a cinema in 19th century. This was magic. Det är inte svårt att se framför sig hur man samlades på kvällarna för att lyssna till de äldres berättelser om viktiga händelser och hur figurerna som karvats in i berget gav liv åt historierna, precis som dagens bio. Så, då har vi tagit oss från de allra ödsligaste och vildaste delarna utav Portugal till de kanske mest befolkade. Vi befinner oss i huvudstaden Lissabon och medan jag utforskar staden så ska husbilen få vila här på Lissabons camping. Den välskötta anläggningen är belägen bara en halv mil ifrån stadens centrum. Men det är inget som märks då den terrasserade campingen är generöst tilltagen och fylld med lummig grönska. Kommer du med husbil så finns här tomter på mellan 80 och 300 kvadrat att välja mellan. Och för den som hellre vill bo i något som inte rullar så erbjuder man också bungalows. Det är 20 år sedan jag var i Lissabon. Men staden ser inte ut att ha åldrats en dag. Snarare tvärtom. Man har fräschat upp henne utan att tappa den där slitna charmen. Här bor 2,5 miljoner människor, men jag får känslan av att befinna mig i en betydligt mindre stad. Tyvärr så har jag bara 24 timmar i staden. Och för att få ut så mycket som möjligt av Lissabon så beger jag mig till Belém-tornet där jag har bestämt träff med guiden Carmo. Carmo? Hello? I'm Martin. Bom dia, Martin. Här nere vid vattnet så ligger ståtliga monument och anrika byggnader som berättar om Portugals historia och erövringar under 1400- och 1500-talet. Och det var härifrån som Vasco da Gama och de andra killarna seglade ut på de 7 haven. Själva så kryssar vi vidare till Pastéis de Belém, ett konditori som sedan 1837 serverat sina gäster den berömda bakelsen med samma namn. Idag så gör man 20 000 stycken per dag för hand. This is the only place where you can eat the original recipe. Exakt vad den innehåller är det bara 3 personer som känner till. Men i grova drag så är det ett sprött degknytte som har fyllts med något som i alla fall jag skulle vilja likna vid vaniljkräm. So, what do you think? Oavsett vilket så är detta makalöst gott och definitivt värt ett stopp. Den som vill uppleva något helt nytt men ändå gammalt i Lissabon och dessutom gillar arkitektur får inte missa LX Factory. Detta är ett före detta stort tryckeri men som numera huserar trendiga butiker, antikvitetsaffärer, juicebarer, konstutställningar och musikklubbar. Mainly they are connected with art, design, culture, marketing, theater, photography. So it's really a modern spot in the city. De gamla spårvagnarna är något som kännetecknar Lissabons gatubild. Framförallt de gamla vagnarna som kör längs linje 25 och 28. Biljetter kan du köpa ombord, men det är 3 gånger så dyrt jämfört med om du förköper dem i kioskerna. Eftermiddagen ägnas åt sightseeing från någon av de 7 kullarna som Lissabon är byggd på och som bjuder på fotovänliga vyer. Innan vi rör oss ner till de gamla delarna av staden. The Fado in Lisbon tells us about everything you can imagine. Connects the hills, the trams, the love, the Neyram Strip, the whole city. But the origin of Fado, until nowadays, we don't know. Det är på barer och restauranger längs vindlande gränder och smala gator i stadsdelarna Alfama, Moraria och Barrio Alto som du bäst upplever fadosångarens innerliga budskap, endast ackompanjerad av 2 gitarrer.
sou tal qual o peregrino que a Deus pede salvação. Sångerna är på portugisiska och jag förstår inte ett ord vad som sägs. Men det behövs inte för att bli berörd. Och detta blir en perfekt avslutning på besöket i Lissabon. Vår resa genom Portugal närmar sig sitt slut, men den är inte komplett förrän vi fått njuta av de vackra stränderna och baden i Algarve. Från Lissabon så tar det bara 2 timmar att köra till kusten där de karaktäristiska klipporna ramar in de gyllene sandstränderna likt misstänksamma vakter. På flera av platserna så kan du parkera husbilen rakt ovanför badet. Och sämre utsikt det har man ju haft. Området är mycket populärt och mitt tips är att komma hit i juni då temperaturen är behaglig, trängseln är mindre och campingarna har gott om plats. Några av de mest kända stränderna är Praia Marinha, Praia Senhora de Roca och Praia Cavallo. Oavsett vilka du väljer så finns det en som du inte får missa, Benagil Sea Caves. Ett naturens under där vattnets krafter under årtusenden ätit ur berget och skapat en enorm sal. Och som grädde på moset så har taket rasat in på ett ställe, vilket skapar ett magiskt ljus. Hit tar du dig med någon av turbåtarna i området eller genom att simma ett par 100 meter från den intilliggande stranden. Ja, det här får väl anses vara en både värdig och storslagen avslutning på resan genom Portugal. Tack så mycket för att ni har varit med. Och så hoppas jag att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. I Portugal så besökte vi ristningarna i Foscoa. Det goda bakverket hittar du på Pastéis de Belém. Fadoföreställningen avnjöts på Ofaia. Och under vår resa bodde vi på Star Camp samt Lissabon Camping.